Henriketta, på nytt en ny lagseger får man väl ändå säga. Ja, absolut. Det var kanske inte något skönspel där vissa stunder. Men vi blandade, vi spelade bra ändå tycker jag första. Men sen andra hade vi en rejäl dipp. Men det var också på grund av att vi tog utvisningar och de fick ett lite psykologiskt viktigt mål där i slutet av andra, eller första. Och tryckte ner oss där i andra och vi kom inte riktigt upp i vår standard där. Sen tycker jag ändå att vi har en stabil tredje period där. Robin Alvarez försvinner. Hur påverkar det er i laget? Det påverkar oss så att vi inte kan gå och pumpa på fyra formationer. Och det brukar vi göra riktigt bra. Liksom. Så det påverkar, tror jag. Det tror jag absolut. Vi fick gå ner på folk där och Robin är en viktig spelare för oss. Både offensiven och defensiven. Sen så det blev väl lite ont om folk där i boxplay också. När vi fick spela mycket box, det sliter lite grann. Så det påverkar oss tycker jag ändå. Så kan jag väl säga att det gjorde. När de får trycka på lite så är ni i er kedja ganska bra på att ta tillbaka spelet och lyfta fram den i anfallet. Så ni får trycka på lite. Är ni bäst i laget på det? Det vet jag inte. Det är många formationer som gör det bra tycker jag. Men vi försöker. Vi brukar säga att nu flyttar vi upp spelet. Liksom och kanske chippar den och så går vi djupt och försöker hålla i pucken lite grann. För då ändras momentum i matchen ganska snabbt. Det kan gå på ett byte liksom, att man får lite press. Så vi försökte göra det då och fick press där också några gånger. Så det tycker jag vi ändå gjorde bra där. Du var väldigt kylig när du skulle lägga in den i kassen. Höll och höll och höll. Jag trodde faktiskt du skulle passa. Ja, jag tittade först upp men jag ville inte slå någon cross-size där för då vet man aldrig vad som händer. Så jag ville bara ta den så långt som jag kunde för jag visste att det var inte så långt kvar. Och sen när jag såg att han chansade lite grann så la jag bara in den. Då. Men det var skönt för vi hade hela formationen och hela laget hade väldigt mycket chanser som vi borde ha satt dit någon puck till innan. Är han ett litet monstermål? Raycroft, han var ju det här nere hemma senast. Ja, förra matchen då var han ju riktigt bra. Jag tror han är en gammal NHL-keeper så när det är 12 000 på läktarna då kanske han spelar lite bättre än när han åker till lite mindre ställe. Men det var skönt att få tre poäng idag i alla fall. Och du gör ju ändå mycket poäng nu tycker jag. Det är sen du flyttade upp i första kedjan, antar jag. Ja, det är väl det som har hänt liksom, men jag vet inte, jag tycker ändå jag hade mycket chanser innan, men då kändes det bara som du inte ville in liksom, och nu har jag vissa matcher inte kanske spelat jättebra tycker jag, men då kanske har kommit med någon poäng, men det är väl skönt, jag vill bidra både offensivt och defensivt, så det är skönt. Jag frågar samma sak som jag ställde till Tobias Eriksson, ni har tre matcher på bortaplan, vad är godkänt i de tre? Ja, jag vet inte, vi vill gå in och får vara tråkigt, men vi försöker ta match för match liksom. Jag gillar inte att spekulera. Jag tror vi tar match för match liksom. Och sen så vill vi såklart ta så många som möjligt och det gick bra förra borta turnén, så vi hoppas vi kan göra något liknande den här gången. Så alla matcher får tre poäng? Ja, det går vi alltid för så. Det kan man säga.